Okej. Planen är nu att jag ska bada i vatten. Vad är klockan, Pierre? Eller Pierre? Kanet. Okej, då vet ni vilken stad jag är. Gud! Okej. Problemet är nu att det är isen var hårdare än jag trodde. Dyk. Alltså det är stenhårt, jag känner när jag står här. Bada då. Bada. Gör en ängel. Det går ju inte. Gör en ängel. Okej. Du kommer inte igenom. Nej. Var det för bra fäste eller? Nej, det är lite ojämnt här. Det känns som att båtar alltså. Okej. Okej, isbaksvad i, vart är vi? Mariehamn? Ja. Fail total. Det är så mycket is. Funkar inte. Bra försök i alla fall. Vem fan har gjort? Nu går vi, nu drar vi och dricker bira. Är båten där? Ja, här är båten. Har inte den åkt här? Och det här är den andra båten. Det är jättedåligt. Okej, det blir ingen bad. Nej, det blir ingen bad. Men det var bra jobbat. Nu blir jag sur. Ja, jag måste komma upp här. Isvak funkar inte.